God morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det både påskafton och min 25-årsdag. Man kan säga att vi har slått ihop kalasen. Det ska alltså både vara påskfirande och födelsedagsfirande. Och det är då både min släkt och Isaks släkt. Och Isak har ju en väldigt stor släkt. Alltså han har ju... Ja, liksom... faster och moster och sen har de sina barn och barnbarn och sådär. Och så kommer då min pappa och min syster och hennes familj och sådär. Så att jag tror vi blir 35 stycken. Och jag vet inte hur det går till varje år liksom. Alla andra har så här lite små lagom kalas och jag tycker varje år vi ska fira min födelsedag så är det liksom stort pådrag. Men jag tycker det är kul samtidigt. Men det är mycket jobb också. Men så jag stod hela dagen igår och bakade tårtor och lagade lite mat. Och sen så ska det vara att alla tar med sig vars en rätt. Så det kommer ju bli rätt så mycket mat också. Oj. Ja. Och sen har jag klippt lugg. Eller, ja. Jag hade en kompis här, jag lovat att inte säga hennes namn. Och så kom vi fram till att hon skulle klippa mig lite grann. Och så sa hon hela tiden, typ... att nu räcker det nog eller så. Så sa jag, nej klipp mer, klipp mer. Så klippte vi nu lite för långt upp. Alltså om man klipper lugg kanske man bara ska klippa en liten bit här så. Av detta och så tar man det och så klipper man det. Men vi klippte liksom lite för långt upp på huvudet. Jag skulle kunna lägga in en bild här på hur det såg ut först. Innan vi bestämde oss till att åka till frisören. Och sen så åkte jag till frisören och så klippte vi det och då blev det typ så här. Kan vi lägga en bild här då. Men jag tänkte fixa till det lite sen. Så det kanske blir lite bättre än det här. Ja, det kommer ju en massa gäster hit idag. Och en kille kommer med sig en pudel som Zelda inte har träffat innan. Och jag vill liksom ge Zelda en ärlig chans att lära känna den här pudeln. Jag tror inte jag kommer ha tid med det idag. Så därför tänker jag, eller det var Annikas idé, att vi ska ha våra hundar på baksidan. Så jag får bygga upp ett litet provisoriskt staket här. Och även där borta där är en dörr. Som Zelda går under. Så får liksom våra hundar vara där. Och så kan pudeln och det kommer nu en hund till. De kan vara här på framsidan då. Och sen kommer också min systers barn och två andra barn. Och jag vet ju att varken Zelda eller Vissla är ju sådär speciellt säkra på barn. Så det blir jättebra att de kan vara här bak.
Så jag hittade såna här gröna kompostgaller. Så tänker jag så sätter vi fast den här. Och sen så är det ju ett supergammalt här. Som har varit ett provisoriskt staket förut. Kanske ni inte hör mig när han kör sin lilla bil. Och så sätter vi någon till däremellan. Tada! Här är ju den andra dörren. Den stänger man så. Och då kan man tro att det är stängt, men där kommer Zelda under. Så hon springer där fram och tillbaka. Så vi får sätta någonting. Ja, det kanske ska vara så. Oj. Så kommer man ut och så är det ju trädgård runt hela huset här. Men vi kanske bara kan sätta ett galler där. Du. Köp inte för små hundar folk. De kommer bara under överallt. Det där med korta ben, det är inte alltid bra alltså. Men det där kan ju funka. Kanske. Så, min son. Har fått lite smink på sig. Mitt hår blev kaos, det gick inte att rädda liksom. Men så får det vara. Det vi ska göra nu är att lägga ut små ägg. För jag har gjort en skattjakt. Jag har bland annat gjort ett ägg. Nej, jag har lagt ett ägg där. I soffan. Och sen så kommer de då vara utspridda på andra ställen på gården. Och så i varje sånt ägg så ligger det en ledtråd till nästa ägg. Så ska de små barnen då, mina syskonbarn och Isaks kusinbarn. Får springa runt och leta efter de här äggen. Och det, alltså, vi ska ju, det är ju såklart påskkaran som har gjort det. Det är inte jag, utan jag bara hjälper påskkaran lite. Och jag har fått rätt på den här lilla kameran också. Det var ju skönt för att den hade inget batteri innan. Nu är den igång. Så vi ska lägga ett här borta i växthuset. Okej, nu ska vi se. Här är ju inte så mycket liv just nu. Då har jag den här lilla lappen här. I växthuset, ligger i växthuset, ska nummer 4, som är orange, den ska ligga här. Se. Den. Så. Så den lägger vi väl här inne någonstans. Typ där. Så. Men om man kommer hitta den. Ja, de får leta lite. Shit, vad kul! Oj, oj, hallå! Så ja! Nu vill jag säga att det är lite tårta och kaffe och sånt där. Det är bland annat 2 tårtor med lite choklad och jordgubb och sådär. Och sen är det en morotskaka. Och sen är det muffins som också är chokladmuffins med frosting. Och så kaffe. Varsågoda. Vi gratulerar våra Sissi idag. Med blommor och bladar, vi alla händer glada. Vi gratulerar våra Sissi idag. Hipp hipp! Hurra! Oj! Men nej! Åh! Nej! Ja, du ser en bra tugg i det stället. Okej, du kommer få hjälpa mig.
narkoman igen. Man somnade rätt så hårt igår kan man säga. Och Zelda somnade först av alla för hon var jättetrött. Alltså hon var så duktig och lekte med alla barnen och sånt. Jag har ju ändå tänkt att hon inte... Alltså hon har inte tyckt om barn innan. Eller hon har ju liksom inte kunnat vara nära barn utan hon har blivit väldigt rädd då. Men jag tror det var väldigt bra barn. Om man kan säga så. För de... Det är dels min systers barn och de har ju, jag vet ju sen innan att de har skött sig innan. Varit väldigt lugna och sådär, låtit Zelda komma fram och så. Men även de här två andra barnen, som då var Isaks kusinbarn. De var också jätteduktiga och speciellt den stora tjejen där. Den lilla tjejen var nästan lite rädd så hon gick mest iväg hela tiden. Men den stora tjejen, hon liksom satt stilla och lät Zelda komma fram och då kliade hon henne bakom örat och sånt. Och var jätteduktig. Så att, ja... Jag såg inte en enda gång på Zelda att hon skulle vara rädd för de här barnen. Så det var skitbra. Och sen... ja. Nej, sen somnade vi bara. Antingen så avslutar vi nu. Nej, det gör vi inte. Det händer faktiskt en spännande grej till idag. Och det är att en av tjejerna i stallet har köpt en ny häst. Så det kommer komma en ny häst idag. De är och hämtar hästen nu. Och jag tänker att det passar rätt så bra att han är med i den här påskvloggen. För att han kommer nu att heta Sillen. Jag tror han heter Silfri eller något sånt. Islandshästar har ju alltid lite isländska namn. Men det är lite svårt att säga. Så då har de liksom skämtat om att de ska kalla honom Sillen. Och vi får väl se. Så jag tror Sillen kommer snart och då tänkte jag visa honom för er. Och sen får det vara bra för denna gången. Sitter alla här och kollar på hästen. Duktig tjej. Hej. Hej. Hej Audin. Han går på sidan, ser ni? Mm. Han visar hela sin sida där. Hej, Stisen! Hej! Hej, är det Silen? Hej! Nej, vad du är söt! Jättesöt kille ju! Tycker du om honom, lägg ner? Gillar du honom? Ja, gillar du honom? Ser du i skuggan nu? Oj, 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 vad skönt. Oj, oj, oj. Mysigt. Duktig tjej. Det var allt för oss denna gången. Hoppas ni gillar videon. Om ni gjorde det får ni gärna ge en tums upp eller skriva något fint här nedanför. Och om inte annat så ses vi snart igen. Och då blir det nog... Nej, det kan jag inte riktigt berätta. Det är mycket hemligheter nu. Men ni kommer få reda på saker och ting snart. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Puss, hej och glad påsk!